Vi står här med Mimmi Larsson efter det att Eskilstuna vill säga att Umeå IK med 3-1. Vad tycker du fäller avgörandet här idag? Jag tycker att vi höll oss till vår matchplan väldigt bra. Vi vet att Umeå vill gärna spela bollen hela vägen nerifrån och vi stod högt och kunde då vinna bollen högt. Så att jag tror det var en del av avgörandet idag. Vill du beskriva ditt mål? Oj, det blev lite slumpartat där. Den dampel ner i straffområdet och jag drog till på ett och det gick i mål. Hur ser du annars på er säsongstart så här långt? Ja, jo, men jag tycker vi är på rätt väg. Vi har 2 förluster och 3 vinster nu och det känns som att vi tar steg hela tiden. Så det känns bra. Vad är målsättningen för er det här året? Nej, vi var ju topplag förra året och det vill vi såklart vara med och försöka vara i år också. Så att det är väl en av målsättningarna. Vad tror du om Umeå IK då, om du får se lite grann? Ja, jag menar, de är ju spelskickliga, men ligger man hårt på dem så vinner man ju bollen någon gång. Men det är klart, jag tycker de är bra och ställer upp på en kamp och fysiskt och så bra lag. Vad tycker du att de ska jobba med lite grann? Nej, gud, det vill jag inte säga. Det vet inte jag. Ja. Men du, då får vi tacka så mycket. Jag önskar lycka till. Ja, tack snälla. Ha det bra. Detsamma, hej.